Hej, mitt namn är Leopold. Den här videon har som syfte att ge dig som sorterar arbetsansökningar lite information om vem jag är som söker jobb hos dig. Den jobbtakt jag söker är 25-50%, det vill säga deltidsarbete. Som person är jag punktlig av mig, jag är noggrann mitt arbete och jag är social av mig. Jag har också en stor vana av att svara och kommunicera via telefon. Och som fritidsintresse har jag informationsteknologi, datorer, programmering och allting som relaterar till detta. Jag tycker också om att reparera tekniska prylar, allt från en liten iPhone till en större desktop. Jag tycker också om att skriva artiklar och texter. På min blogg kan ni hitta exempel på sådana saker. Jag har även körkort klass B sedan 2008. Jag har också stor körvana efter att ha kört många år i Stockholms stadstrafik. Jag har även tillgång till egen bil. Och som språkkunskaper så kan jag flytande svenska och engelska. Jag kan även kommunicera på tyska. Det var lite kort om mig. Min kontaktinformation är leopoldbirkholm@gmail.com alternativt leopoldbirkholm@yahoo.se. Mitt telefonnummer är 46 073 440 7212. Mitt Skype-namn är leopold.birkholm. Då får jag avsluta det hela med att tacka för att du tog dig tid att titta på min video.